What does it need to master the future? Världsekonomiskt forum, WEF, i Davos har blivit föremål för mycket hån och kritik på grund av sin reklamkampanj 2016 där det stod "Välkommen till 2030, jag äger inget, har inget privat och livet har aldrig varit bättre." Många tog avstånd från organisationens försök att framställa bristen på personligt ägande och ett privat liv som något positivt. Basically, you know, their vision is they run everything and everybody else is just like a serf, like a peasant. Kritiker har också lyft fram forumets bristande öppenhet och att man driver på agendan om miljö, socialt ansvar och bolagsstyrning, Environmental, Social and Governance, ESG. Trots att Musk grundade ett elbilsföretag är han inget fan av ESG. Musk twittrade att S-et i ESG står för satanisk. I november kallade han också rörelsen för djävulen. Twitters vd gjorde sedan narr av ett videoklipp med ett tal av Världsekonomiskt forums grundare Klaus Schwab. The COVID-19 crisis would be seen in this respect as a small disturbance in comparison to a major cyber attack. Schwab har kritiserats för sin bok COVID-19 The Great Reset, som förespråkade att regeringar runt om i världen skulle använda pandemin som en möjlighet att ompröva kapitalismen. Samtidigt inledde Schwab det årliga mötet i Davos i Schweiz denna vecka. We couldn't meet at a more challenging time. Årets agenda omfattar en fördubbling av övergången till förnybar energi och ett genomdrivande av ESG-standarderna. När människor började känna effekterna av ESG-agendan har motståndet mot WEFs globala ambitioner ökat. Dess samordnade satsning mot fossila bränslen har lett till brist och prishöjningar. Floridas guvernör Ron DeSantis reagerade på ESG och Världsekonomiskt forums försök att angripa energibolag. And it's really weakening Western society, Western values, but underlying a lot of that is the CCP. Andra punkter på agendan är gröna jobb och mångfald, jämlikhet och integration. Här är Sadia Sahidi, VD för WEF på CNBC. It's very clear that climate is actually just continuing to grow in severity, and that's really not changing in the 10-year time frame. I Davos diskuterade EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen grön lagstiftning som skulle stödja industrin på väg mot netto nollutsläpp av CO2 senast 2050.